Ja, det är väl dags att runda av veckans avsnitt. Men stäng inte av riktigt än, för det kommer komma en ny låt från 50 Hertz nu. Och den heter Hans och Yvonne. Hjärtligt välkomna tillbaka nästa vecka. Fortsätt ladda upp filer via våran gamla gistna bockstensmannamässiga Dropbox-länk. Vi finns på iTunes, där hittar ni alla avsnitt. Skriv gärna något trevligt på vår Facebook-sida Filer till kaffet. Så hörs vi nästa vecka. Ha det bäst, hej då! Han har ett jobb på en rostig fabrik. Han har ett jobb att svetsa plåt i Valdemarsvik. Haft samma jobb i nästan 30 år. Han heter Hans och fyller snart 52. Han spelar kort med sin fru varje kväll och låter henne alltid vinna, för Hasse är snäll. Han skulle hellre se på hockey och ta sig en öl, men han är rädd för sin fru och för hennes humör. Det blir fredag, äter kyckling, det bestämmer hans fru. Hon äter tunga mediciner och är snällare nu. Har varit elak under alla år som de varit ihop. Har Hasse sagt någonting så har hon sagt emot. Hennes namn är Yvonne, hon är butiksexpedit. Det är hon som bestämmer om folk får kredit. Hon är lågmäld och sur och har ett njabb som ett proffs. Så blir det bråk någonstans så sätter hon alltid stopp. Hans och Yvonne har en 28-årig son. Han sitter inburad i finkan för stölder och rån. Han heter Jim och han är pappa åt en gosse på 12 som hälsar på ibland på anstalten, då kickar de boll. Jim har inte lyckats särskilt väl i sitt liv. Han skyller mycket på sin dåliga barndomstid. Med ett rövhål till far och en fitta till mor. Är det inte konstigt alls om det går snett när man ska bli stor?